Hej allesammans och välkommen till en av årets mest välkomnande adventskalendrar. Det här är Skin Citys adventskalender 2021. Den är tvåöppnad så att den är helt enkelt från varje sida, vilket gör det otroligt svårt för mig att öppna denna. Men otroligt kul för oss, för den här är så himla fint. Och den här har Skin City tagit fram tillsammans med en konstnär. Jag tror att hon heter Veronica. Det står där For Skin City by Veronica Ballart Lilja kanske. I'm sorry om jag säger det något fel. Och jag är så taggad på att öppna den här adventskalendern. Jag öppnar 100 adventskalendrar på min YouTube-kanal den här hösten. Jag hoppas att ni är taggade på att vara här. Glöm inte bara att prenumerera. Jag tävlar också ut jättemånga adventskalendrar. Vi snackar typ 10 stycken. Och det gör jag i de respektive videorna för de tävlingarna. Som både Shop Rituals, Look Fantastic och mycket mer. Nu hoppar jag in i den här. Skin City har tidigare haft Look Fantastic. Skin City har tidigare haft necessärformatet. Och det här är den första som jag har öppnat från Skin City i alla fall, som är i en mer klassisk adventskalenderöppning. Och den här är så himla fin. Jag tror inte att jag kan beskriva det nog. Men nu skiter ni i det. Nu öppnar vi. Nu ska vi se här om jag kan ens. Jag skulle kanske inte ha suttit på den här sidan. För jag kommer behöva snurra den här hela tiden. Jag får se hur det här blir. Lucka nummer ett i alla fall i Skin Citys adventskalender. Gud! Okej, då kan jag vända på dem när jag har öppnat dem. För då vet jag ju att de är. Okej, det är två saker i. Nej, ett och tre såklart. De ligger i samma. Nej, gud vad gulligt. Okej, I love it. Jag älskar det. Så himla smidigt. Den går alltså hela vägen igenom, blir ett hål i kalendern. Så att jag liksom får fram nästa siffra. Okej, jag är med. Sorry for the stupid moment. Jättefint. I lucka nummer ett i Skin Citys adventskalender 2021 så har vi fått. Från Oskia, deras Renaissance Mask. I love it. Oskia är ett jättetrevligt märke. Det här är en bra storlek. Den här är 15 ml. Vilket är väldigt nice. Det är en brightening och resurfacing mask på en bra storlek. Om jag inte sa det i början av den här kalendervideon, så släpps Skin Citys adventskalender ganska snart. Om en vecka eller så tror jag. Jag kommer att länka den här nere, så att om ni väljer att handla den här sen, glöm inte bort min adventskalender, eller min adventskalender, min reklamlänk till adventskalendern. Det gör att jag kan finansiera hela den här galenskapen som heter kalendrar. Superkul med en mask i första. Nu ska vi se det, då får jag väl snurra den här nu då. Och se om jag kan hitta nummer två. Nej, hur öppnar den här då? För är det alltid åt fel håll? Två, den var inte på den här sidan eller? Jo då. Här nere, jag pruttar ut den på andra sidan. I lucka nummer 24 och lucka nummer 2 så är de i samma. Och där då så har jag i lucka nummer 2, de här är så söta. Snacka om att de verkligen har nailat hela snyggheten i år. Ifrån Dr. Barbara Sturm så har vi fått deras face cream. Det här är ju sånt här otroligt lyxigt och dyrt märke. Och deras face cream har vi inte fått i någon tidigare kalender tror jag. 20 ml. I like it. Låt oss se vad som mer gör med sig i lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så är det. Oh, I'm so exciting. Väldigt söt med de här både luckorna och lådorna. Ifrån Hourglass så har vi fått Hourglass Mascara. I like that. Det här är en deluxe sample av deras Caution Mascara. Den ser ut så här. So fancy. Jag har testat ganska mycket från Hourglass men inte mascaran. Så det är ju onekligen nice. Extreme Lash Mascara Hourglass. Gud vad roligt. Kul. Tre var det där. Här är ju fem. Det känns som att vi hittade fyra förut. Fyra var i den här ja. Så att jag slipper att vända på den så himla mycket tänkte jag. I lucka nummer 4, du vet jag kommer bli helt åksjuk av att luckorna är åt det hållet. I lucka nummer 4 så har vi fått från Dr. Babur deras Lipo Cleanser. Så deras cleanser, Refined Cellular. Jag har testat otroligt lite från Dr. Babur. Så att jag har inte så jättemycket att säga faktiskt. Men det är 20 ml. Ganska schysst sample-storlek men ingen full size. Så hittills har vi fyra stycken ganska schyssta storlekar på de här. Men ingen full size än så länge. Jag är övertygad om att det kommer några fullstorlekar. Men jag hoppas att det kommer snart. I lucka nummer 5 så är det, låt oss ta reda på det. I lucka nummer 5 så är det från Exuviance
Exo fans, vi har fått deras detox mud mask. Jag gillar jättemycket från Exuvians, främst deras kroppsprodukter, alltså deras texturizing, vad heter det? Retexturizing treatment till kroppen, fotkrämen del. Ah, oh, det är så bra. Ser så mycket fram emot att testa lite mer från Exuvians. Det här är alltså deras detox mask som är till för att detoxa huden, antar jag, helt enkelt. Lägg på, vänta 5-10 minuter. Ta bort dem med en liten cloth warm watcha. Exciting! Lucka nummer 6. Och där har vi någonting stort i 14. Spoiler alert! I lucka nummer 6, så har vi fått en från Medicaid som är ett av mina absoluta favoritmärken. Det är deras Gentle Cleanse Hydrating Rosemary Foam. Och jag älskar deras micellär mousse i den här grejen. Den är så himla bra, vi har fått den i en annan kalender. Jag har den snart slut i badrumsskåpet, jag är så glad. Men jag har inte testat den här Hydrating Rosemary Foam. Men det är alltså, jag antar att det är ett återfuktande, väldigt lugnande och snäll rengöring från Medicaid. Superbra, det här är också en väldigt generös storlek för att de är väldigt dryga. Det vet ju jag. Nu ska vi leta efter 7. Där är 8 sen. Jag får väl snurra den här då. Och se om vi kan hitta nummer 7. Den har vi här borta. I mitten längst bort vid 11. Så 7 tar vi här då. Så ska vi se, det är någonting stort. I think we got a full size. Ja, den här, det är inte en full size, men det är typ som en full size. Det här är deras Skin City Skincare, som är Skin Citys egna hudvårdsmärke. Deras Rich Repair Body Balm. Hela bodykollektionen ifrån Skin City Skincare är jättetrevliga. Jag har flera favoriter ifrån märken, jag tycker att de har gjort en jättebra linje överlag. Men de här bodykrämarna är jättehärliga och jag älskar att smörja in kroppen. So I like that. A lot. 8. Nu ska vi se här. I nummer 8 så har vi 2 stycken saker. Ett litet pannband ser ut som. Ja, vi har fått ett pannband från Skin Citys egna, sånt där som man snurrar runt huvudet för att hålla bort håret. Och misomasken ifrån Filorga. Det måste ju vara en av Filorgas mest sålda produkter, tror jag. Misomasken är väldigt illuminating, ger mycket glow, mycket fukt, lyster, allt det där. Och den är väldigt trevlig. Helt ok storlek också. Jag hoppas att det här betyder att vi får några riktigt bra full size storlekar. Var det där 9 eller? Nej. Var det 8? Det kan det nog ha varit. Så då ska vi leta. Då ska vi snurra och leta efter nummer 9. Mhm. Jag ser inte. Jo, där kanske. Snyggt. Då letar vi efter nummer 9. Jag kommer 100% att glömma någon i den här. Tror ni inte det? Succé. I lucka nummer 9 så har vi från SkinCeuticals, som är allt annat än billigt. Det är väldigt, väldigt dyrt. Det är ett av deras korrigerande serum. Det är deras multifunctional serum. Återfuktande. Det är en hög koncentration av hyaluronic acid, proxylin och purple rice extract som ger extra fukt, jobbar mot crow's feet etc. Ett smoothing och återfuktande serum, 15 ml, den här är inte billig för att fanders. Riktigt nice storlek. 10. I lucka nummer 10 så har vi ett baby sample igen. I lucka nummer 10, det här är ett nytt märke tror jag. På Skin City, jag tycker att jag sett det, här är Dr. Levy. Det är ett Switzerland brand. Och det är deras Intense Stem Cell Eye Booster Concentrate. Och det här är 7 ml. Vilket är ganska stort för att vara en ögonkräm. Man använder ju så otroligt lite mängd. Och den här är, jag har inte testat något från märket, jag har inte ens, inte en liten tester på handen ens. Så den här ska jag absolut ha kvar. Cause I need to try that. 11. I lucka nummer 11 så är det 2 saker. Ska vi se. Åh nej, jag vet att ni, många tycker om det här. För det första så är det Hyaluronic Acid Antidote ifrån Decleor. Jag vet inte hur man säger det märket. Jag brukar öppna deras adventskalender etc. Men det är ett ganska schysst storlek, 10 ml serum. Och sedan är det den här lilla, ni vet, Cookie She figuren som jag antar är limited edition för. Åh, den matchar, nej. Oh lord, den matchar kalendern. Super, super söt liten sån här, men jag brukar faktiskt inte spara dem, för jag har ingenstans att ha dem. Men den är jättegullig såklart, den tror jag att många kommer tycka om. Nu vet inte jag vad det där var för något, var det där 12 eller? 11.
Vi testar. Har jag öppnat 12:an? Nej, det har jag inte. 12, 12, 12. Det här är Babur Ampulle tror jag. Man lär sig efter ett tag. Nej! Ja! Roligt, det var i alla fall ampuller. Det här är Make the Makes Vitamin C Glow Getter Ampuller. Jag har nyligen pratat om de här på min kanal. Det finns i en nyligen en testa nytt smink. Jag älskar de här. Jag har redan tagit slut på de 7 som jag fick ifrån Make the Make när de här lanserade. Eller om det var 6, 7. Skitsamma. Älskar. Det här är på riktigt en av de bästa lystgivande ampullerna som jag någonsin har testat. Så den här kommer ni älska. Don't sleep on this. This is really good. Gud vad roligt. Jag trodde verkligen att det skulle vara Babors variant. 13 då. I 13 så har vi... Nu ska vi se. I 13 så har vi från Tata Harper. Det är verkligen så här lyx clean beauty. Nej, inte clean beauty kanske, men så här, ja, lite fancy. Softening cleanser. Otroligt lite, men det här märket är väldigt dyrt och väldigt populärt. Jag har inte fastnat vid något ifrån märket, men jag vet att det är otroligt populärt. Hittills så tycker jag att det är en bra mix. Jag vill gärna se lite mer smink, för jag tror att det finns en del saker som många skulle vilja ha. Nu har vi fått mascaran. Jag tycker att det är bra storlekar hittills, men jag vill gärna ha några full-sizer. Några bara, men det kommer nog kanske i slutet. 14 ska vi hitta nu. I hörnet här längst ner. Där har vi nummer 14, här är det någonting större igen. Det tror jag liksom att alla vill ha, men det här är, den är väldigt bra balanserad hittills. Måste jag säga. Ifrån Skin Citys egna märke så har vi fått deras Disinfectional Mousse Antibacterial i full storlek. Det är fortfarande en pandemi, det är fortfarande 100% rimligt att sprita sig och avsprita saker innan man rör dem. Så absolut bra, och den är väldigt nice. Super, super nice. 15. I 15 så har vi, älskar de här små påsarna. Från Paula's Choice har vi fått deras Clinical 0.3 Retinol och 2% Bakuchiol Treatment. Jag älskar Paula's Choice. Men jag, åh, den lilla minsta lilla puttepluten. Man behöver i och för sig väldigt lite av en sån här typ av treatment. Men jag älskar Paula's Choice, men jag har inte testat den här med Bakuchiol. Den har också peptider och vitamin C. Spännande. 16. Jag får snurra på dig. 17 har vi sen i hörnet där vi var nu. 16 har vi bredvid, så att jag vet vad jag ska leta efter. 16, och så hade vi 17 då i 15 sen då. Ska vi se här. Åh, vi har fått en nourishing cream med niacinamid från Verso. Jag tycker att Verso är ett supertrevligt, ett svenskt märke. Väldigt populärt, alla brukar alltid bli otroligt glada när de öppnar en Verso-produkt. Så det är jättekul. Nourishing Cream ifrån Verso. Jag börjar bli lite orolig, för det är en ganska dyr kalender. Och vi har inte fått så jätte... Alltså en del... Nu är det här lucka 17 då. En del saker... Det här är Sheet Masks. Eller Sheet Mask. Det är ganska dyra märken. Så att jag tror definitivt att det kommer vara värt det för många. Men jag är lite orolig att vi tappar lite på att det inte är några fullstorlekar. Först så har vi... Åh, oh, från Dr. Surak. Åh! Oh! I love you, boo! Okej, allt är förlåtet nu. För det första har vi fått Dr. Soracle, som är ett av mina absoluta, och nu menar jag absoluta favorithudvårdsmärken. Jag pratar om det varje vecka, flera gånger i veckan på min Instagram. Det här är deras sheetmask, antioxidantmask. Och sen har vi fått en baby av vegan kombucha tea essence. Alltså den här säljer slut varje gång. Varje gång jag länkar den i storyn. Givetvis inte bara för att jag länkar, utan för att alla länkar den. Så är den slut på noll och ingenting. Och det här är en baby essence som jag sen kan fylla på, så jag kan ha den med mig överallt. Oh, I love you. Oh, jag är så glad nu. Nu är allt värt det. Jag slängde den på marken. Nej, jag slängde... Åh, varför tappar jag saker? Åh, jag slängde Tata Harper på marken. Gud, nu tappade jag all fokus. 18 är det dags för. Det är fortfarande ganska mycket luckor kvar. I lucka nummer 18. Åh, en till jättefavorit. Det här är Claire's Supple Preparation Unscented Toner. Och jag ska inte bryta den här, för att jag har en fullstorlek i mitt... Slängde jag iväg en pincetta. Jag har en fullstorlek i mitt badrum, men jag ska visa hur den ser ut. Jag måste bara ha något vasst som jag kan ta bort den här plasten med. Nu när jag inte har mina naglar kvar. Men det här är alltså en travel size från Claire's. Och den ser ut så här, så ni känner nog igen den. Det är också en sån här riktig, du vet, fuktbomb som man kan klappa in för att få jättemycket fukt till ansiktet.
Supertrevlig, verkligen 100% bra. Om man någon gång vill ha en bra toner och den där vegan kombucha essensen är slut, då är det här ett jättebra alternativ. Åh, nu kliar det här på min lilla kind. Där är 20 sen på andra sidan, men vi måste leta efter 19 är uppe i hörnet. Blandad med 19, yes. 19, oj då, jag pruttade på 20. Åh, den här kalendern är verkligen så himla fin, hörni. Det får Skin City 100 miljoner pluspoäng för. Den är nog finast hittills. I den så är det från Kodage, deras återfuktande moisturizing mask. Inte testat, jag vet inte om jag har testat någonting från Kodage överhuvudtaget. Men också ett sånt där superpopulärt märke. I'm excited, I'm keeping that. 20. Sen verkade det som att 21 låg i den där också. Vi ska se. I 20 så har vi ifrån Sensai deras SPF 30 Advanced Day Cream. Sensai är också ett sånt där riktigt dödslyxmärke. Och jag säger det, jag har sagt i flera videor nu, jag har spelat in ett fullt ansikte med Sensai, men den har inte kommit än för att det har varit så mycket kalendrar. I'm so sorry. Men det här är i alla fall deras Cellular Performance Advanced Day Cream. Jag har inte testat just den här heller ifrån Sensai, but perhaps I will. Ganska schysst storlek ändå. Helt ok, 8 ml. Jag tror att 21 var i samma, jag tyckte att jag såg det. 21. I 21 så har vi, en full storlek. Det här är Retexturizing Eye Serum. Och den här har jag gjort slut på. Jag har haft en, jag har haft den här i full storlek. Den är jättebra. Det är ett serum som du lägger under din dagkräm som verkligen jobbar med textur, crow's feet. Den här är jättetrevlig. Den har kaffein och peptider och sånt i sig som verkligen piggar upp ögat. Så den är inte alls dum, det här tycker jag är en av Skin City Skincare faktiskt bästa produkter. Så det var ett bra val av dem, och vi har inte fått så jättemycket ögonprodukter väl? Vi har fått någon, va? Så det låter ju spännande. 22 har vi här borta i hörnet, nej. 22, vi har något annat kvar i den, 24 kanske. I 22 så har vi... från Kiehl's, wow, 28 ml så full sizen. Det här är Kiehl's Ultra Facial Cream och den här brukar jag rekommendera när ni vill ha en fetare kräm, perfekt under makeup, perfekt som bas, jättefin, den hjälper jättebra även på kvällstid. Den är liksom lite fetare än deras på flaska. Superbra, älskar den här från Kiehl's, det är en av deras bästa. Jag kommer att öppna Kiehl's adventskalender också senare den här veckan. Så då kommer vi säkert prata mer om Kiehl's. Men den här är skitbra och en riktigt bra storlek. Oh, vad var du för nummer är du då? 22. Men oj då, vad var du då? 22. It's two 22s. Vad var på andra sidan då? 19, ja. Då ska det nog vara två stycken 22. Vad spännande. Att de inte låg i samma påse heller då, jag vet inte. Nej, jag får två stycken. I don't think that's supposed to happen. Men jag har fått två stycken. Precis likadana. Det ska nog inte hända, hörni, så det behöver ni inte hoppas på. Men kul att det var just den produkten som du har två av. Som jag redan vet att jag älskar så mycket. Nu är det två luckor kvar, gud. Nu är jag blivit så glad. Nästa är 23. Den är där i mitten. 18, 23. Här ser det också ut att vara något stort. De börjar i alla fall, eller de avslutar stabilt här på slutet i alla fall. Det här är också en jättebra produkt ifrån Make Prem. Jag tror att man säger så, whatever. Så har vi fått deras pilmask. Och den här har ni säkert också sett. Det här är inte en full size, men den kommer räcka er väldigt bra. Det är som en pilande sovmask. Man kan alltså sova med den, man kommer vakna med både återfuktad och exfolierad hud. Supertrevlig. Har den i full storlek i badrumsskåpet as we speak. I love it. Och den här är väldigt väldigt dryg. Nu är den sista luckan som är 24. Varför känns det som att vi har glömt något? Det är i alla fall något stort i lucka nummer 24. Så vi ska se om det känns bra. Åh ja. Jag vet några som kommer bli glada. Vi har fått en fullstorlek på By Wish Trend. Deras Acid Duo Hibiscus 63 kräm. Och jag tror inte att jag har någon sån här öppen just nu. Jag har haft den förut. Jag har testat den. But it's been a while, men det här är, nu ska vi se här. För alla er människor som har velat använda produkter som Dermaceutics Turnover, alltså de här lite starkare exfolierande krämerna, och tyckt att den är för stark, this is it. Den här är perfekt, den är väldigt väldigt snäll. Nu ska vi se här, den har, gud jag kan inte läsa på den här
Jag kan inte jag är ledsen, men det är för starka lampor här, jag har inga glasögon på mig. Men den har salicylic acid, kanske någon mer syra i sig, men den är väldigt, väldigt milt, väldigt, väldigt snällt. Du kan använda den relativt många, oh, här på framsidan var det lättare. Hibiscus, något ord som jag inte kan stava till, flower extract, salicylic acid och massa andra goingar. Och den här är superhärlig, återfuktande, exfolierande, så himla bra alternativ. De här två is really good. Så, ja. Ska vi tjuvkika så att ni inte blir arga på mig att jag har glömt någon lucka eller? Det känns som att jag har gått igenom alla. Det här var ju den vi öppnade nyss. Men annars blir ni ju så arga på mig. Nej, hörni. Jag glömde ingen då. Jag gjorde inte det. Gud så duktig jag är. Jag stänger den här. Okej, vad tycker jag om Skin Citys adventskalender? Det här är den finaste kalendern jag öppnat hittills i år. De har verkligen lyckats tycker jag. Med en jättefin kalender både på insidan och på utsidan. Men alltså den är något extraordinärt. Den här kommer bli jättesvår att återvinna. Because it's super pretty. Jag älskar också att de här kommer i, även om det känns lite onödigt. För de är svåra att återvinna så. Men tanken är ju såklart att man ska återanvända dem. Och det kommer ju säkert många att göra. Det är bara att jag öppnar så många kalendrar och kan inte återvinna allting. Men det är lugnt. Jag brukar ge bort lite kalendrar som jag gör själv med grejer från kalendrarna. Superfin kalender, de här sakerna i slutet räddade upp massor. Jag älskar att de har tagit med mycket K-beauty. Älskar att de har med Make the Make-ampullerna, Hourglass mascaran, Medicaid-grejen. Alltså det är en riktigt bra kalender. Om du är den typen av människa som gillar att testa många dyra märken, framförallt innan du kanske tar beslut om du ska köpa så, då är det här en bra kalender. Jag tycker att det är en fin mix. Jag hade gärna sett någon mer fullstorlek, men vi har ganska mycket stora storlekar när vi verkligen tittar på det hela. Så att jag tycker att det är en trevlig och fin kalender. Och jag älskar att vi har fått den här Baby Tea Essence. Det finns inte en bättre tester man hade kunnat lägga in i den här. I love you. Alltså har ni inte köpt den fullstorleken så borde ni definitivt göra det. Så fort det finns en reklamlänk till den här så kommer jag att lämna det här nedanför videon. Glöm inte bort att använda den när du handlar saker. Jag kommer också lämna spellistan till alla andra adventskalendervideor om de missat dem. Och sen vill jag påminna om att det finns en liten knapp här nedanför vid prenumerationsknappen som heter Bli medlem. Och det är en tjänst där du kan bli medlem för 49 kronor i månaden för att stötta mig och mitt arbete året runt, men speciellt under adventskalendertiderna. Och då får ni också lite förmåner som du ser om du klickar på bli medlemknappen. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera så blir jag jätteglad. Och så syns vi igen i min nästa video. Hej då!